Hej och välkomna tillbaks till Årets Kock 2014 och semifinalen som vi kallar Sista chansen. Vi har haft två semifinaler tidigare, en i Växjö, en i Linköping. Och från de semifinalerna har vi fått fram 8 stycken duktiga kockar som nu tävlar om de sista 4 platserna i finalen som går av stapeln i Stockholm den 7 februari. Pulsen är hög och det är ett högt tempo i köken och det är en väldig tension, extrem spänning i köken. Så alla är på tå kan man säga. Men vi tänkte komma tillbaka mer till köken efter lite intervjuer och vi tänker börja med att bjuda in Marianne Hansson. Välkommen in Marianne. Välkommen, välkommen. Här får du en mikrofon. Tack. Ska vi se om vi får igång den. Den är på. Ja, jag vet inte. Hörs det bra? Nu fick vi ljud igen. Perfekt. Tack. Du är alldeles utmärkt. Vi befinner oss ju i Kramfors. Yes. Västernorrland. Och vi har ju pratat med olika producenter här tidigare idag. Och vi har ju kommit fram till, jag och Rickard, att ni är otroligt duktiga på att ta fram härliga fina råvaror här. Och vi har ju smakat runt här i lokalen här idag, så har vi massa fint. Och du har ju då hjälpt till med, vi har ju Daniel Rems här idag, Årets Kock 2013. Han gör ju ett gästspel i LRFs monter och precis. Det är ju en stor gala fest ikväll. Massa gäster. Ja, och det har varit en riktigt stor utmaning. Men jag tycker att vi har klarat av det riktigt bra med våra lokala producenter här i Västernorrland. Mm. Och att vara här i metropolen Kramfors, det tycker jag var speciellt bra. Ja, kul. Är det något som Daniel nu ville ha som du kände så här, nu är han konstig, han årets kock där, nu vill han ha en massa udda saker? Ja, jag tyckte ju först att han skulle ju stö på pären som vi brukar säga här i Västernorrland. Men det gjorde han inte, utan han har stött på rotselleri. Och det hämtade vi då upp på högsta grönsaksodling. Och jag hade ju förmånen då att försöka få tag på alla de här råvarorna ifrån Västernorrland. Och då gjorde jag så att jag tittade på hans lista. Och sen så började jag att botanisera vilka producenter har jag som har de här. Och jag tror att det gick riktigt bra. Vi tyckte ju att den här högrevsgrytan som han lagade till idag på förmiddagen, att den smakade jättebra. Mm. Och den är ju i det mesta hämtat råvaror härifrån länet. Mm. Det är härligt. Spännande. Har du sett menyn för kvällens middag också? Jajamän. Jag har varit väldigt noga med att han ska få det han ska ha. Det är tydligt uppmärkt. Och det inte jag har kunnat hämta ut i länet, det har jag ju då haft hjälp av Västernorrlandsgården, som också jobbar bara med lokala producenter. Och sen så har, och Delta Grönt finns ju också med där. Mm. Men då är det ju så här att koloniala varor som socker, det har vi ju fått hjälp av Hotell Kram då, naturligtvis. Ja. Marianne, du är projektledare för projektet Smakstart. Ja. Berätta för oss om det. Det låter spännande. Ja, projektet Smakstart startade för 3 år sedan och vi är precis inne på sluttampen här. Mm. Och jag har då jobbat speciellt med köttproducenterna att vi ska få fram det lokala köttet här ifrån Västernorrland. Att det ska födas upp här, det ska slaktas här och vi ska äta upp det här. Mm. Och det här, min känsla är att vi har lyft producenterna både på mathantverket och även köttproducenterna och att vi... Det är en lång väg att gå, men att vi är riktigt på god väg. Det verkar som det finns ett fint engagemang ute i gruppen där. Det är många eldsjälar som jobbar i det här projektet. Ja, det är vi. Och vi har ju varit väldigt noga, vi som har jobbat som projektledare, då, att vi ska ha kontakt med producenterna. För att det är från gräsrotsnivå som vi kan bygga det här med det regionala mathantverket och den regionala maten. Då måste vi ha producenterna med oss som är på gräsrotsnivå. Mm. Du är själv uppfödare. Ja. Ja. Och känner du då att en sån här dag som denna när man kommer lite närmare kockarna och matlagningstävlingen, så att känner du att det ger någonting? Absolut. Och den här debatten eller som vi hade tidigare här på stora scenen när man möts kock, bonde och grossist. Den är ju en av de viktigaste mötena skulle jag vilja påstå. Därför att
det som är problemet är ju logistiken idag. Vem ska ta hand om att föra fram varan till slutkund? Och att vi som producenter, vi måste också vara med och ta ansvar för den biten. Och jag känner att den här mässan gör att vi får igång en dialog tillsammans, och den är viktig. Absolut, det är vi helt överens om. Mm. Det du nämnde i början här, det var det att ni var i slutfasen av den treårsprojektet. Ja. Vad innebär det? Ska ni lägga ner från och med nu eller? Nej, absolut inte. Vi har ju tankar på att på ett eller annat vis så ska det ju fortsätta. Och det här varumärket Västernorrlandsgården, det är ju ett varumärke som alla ska kunna användas utav. Även om jag säljer själv direkt till restaurang eller butik. Men det ska stå för kvalitet. Mm. Och sen så är ju också Västernorrlandsgården en handelsplats. Och vi har ju, säljer ju idag alltså till 10 restauranger kanske och ett 40-tal butiker som köper produkter från Västernorrlandsgården. Vad är det i din vision inom en femårsperiod? Vad vill du ska hända inom 5 år för att det ska utvecklas positivt? Ja, det är att vi ska ha företag på landsbygden som drivs med lönsamhet. Men, och att vi lär oss att ta betalt för våra produkter och att det är en efterfrågan. Vi ska hjälpa till så mycket vi kan. Tack. Ja, och vi vet ju nu då att eftersom alla produkterna kvällens måltid kommer från trakten, ja, så garanterat ett väldigt gott resultat, och vi har Daniel Rems vid rodet där. Så att vi tackar jättemycket för att du kom hit och önskar dig en trevlig middag ikväll och allt. Tack så mycket. Tack. Det har varit härligt för mig att få jobba med Daniel Rems och Stefan Eriksson. Stort tack. Tack. Tack så mycket. Ja, då rullar vi vidare i programmet, och nu ska vi ta en liten intervju med en ung LRF-are, nämligen Linnea Nordin. Hälsar vi välkommen. Välkommen fram. Välkommen Linnea. Tackar. Här får du en mick. Ställ i mitten. Hej, välkommen. Ja, vi som inte riktigt känner till detta då, vad är LRF-ungdomen? Ja, LRF Ungdomen, det är ett nätverk för ungdomar mellan 16 och 36 år som har det här intresse för jord, skog, djur och natur. Så det vi gör, det är att vi vill engagera ungdomar med det här intresset genom att skapa mötesplatser för dem. Så det är studieresor, träffar, utbildningar. Sen så vill vi också inspirera ungdomarna till att välja den gröna linjen som sysselsättning i framtiden. Och det är ju då att inspirera för utbildning och eget företagande. Känner du att du får bra gensvar, att ungdomarna är intresserade? De blir. Med vårt arbete så blir de intresserade. Så det är jätteroligt att jobba med det. Men man ser tendenser i andra branscher att ungdomar gärna vill liksom bort från det de alltid har varit i samma miljö. Så är man från en lantbruksfamilj, så har det funnits en tendens att man vill bli IT-människa eller något annat. Är det så nu att den trenden vänder, så att man vill fortsätta med det som föräldrarna har gjort i alla åren, eller familjen rättare sagt? Det som är fördelen är ju det att tekniken går framåt. Så idag, är du intresserad av IT, så går det jättebra att vara bonde. Det är ju det som är fördelen idag. Där ser man. Hur ser du på framtiden här för ungdomarna inom uppfödning och jordbruk i generellt sett? Jag tycker den ser ljus ut. Det är just därför jag jobbar med det här också. Världen vi lever i idag förändras väldigt snabbt. Och den värld vi har framför oss ställer höga och hårda krav. Och där tror jag att Sverige ligger i framkant. Så att jag säger att det är väldigt ljusa. Äta måste vi, och vi blir fler och fler på jorden. Så att bönderna kommer alltid behövas. Kommer det mycket liksom idéer och så från er nivå eller er ungdomsorganisation som kanske appliceras på och blir färdiga produkter i slutändan? Det vi framförallt jobbar med, det är ju att vi försöker påverka framtiden. Eller att ungdomen är framtidsskaparna. Mm. Och med det så menas att vi vill ju inte forma vad vi gör om 5-10 år, utan det är snarare hur ser jordbrukspolitiken ut 2050. Mm. Och ska det vara intressant för ungdomar att jobba med jordbruk, skogsbruk, då gäller det ju att vi påverkar politiker idag. Så där ligger mycket arbete för oss. Ja, så det är både ett politiskt arbete, men det är även liksom, så att säga, produktutvecklingstänk framöver, eller?
Ja, framförallt politiskt arbete. Ja, okay. Det är ju lite svårt för konsumenter ibland, tycker jag, att se var produkten kommer ifrån. Hur vet man att man handlar svenskt? Alltså det är att intressera sig i vad det är för mat vi äter. Och fördelen med att vara konsument är att du äger alltid frågan. Du äger kanske inte svaret, men du äger alltid frågan att vart kommer maten ifrån. Så det är det, att börja fråga vart kommer maten ifrån. Sitter man på en restaurang kanske det kan vara lite pinsamt att fråga. Men gör en, två, tre varje vecka så lyfter man intresset. Sen så är du i butiken. Då finns det ju en app man kan ha i mobilen. Bonde på köpet. Den har vi laddat ner. Bra, perfekt. Då vet du att den är jättebra, för när man går och handlar så skannar man bara streckkoden. Och så får man en tumme upp om den är svensk och en tumme ner om den är svensk. Den är jättefin, jättebra app, helt klart. Ja, definitivt. Så den ska ni tanka ner till era mobiler. Bonde på köpet heter det, va? Mm, bonde på köpet. Det finns i App Store och i Android, var det inte så? Jajamän. Ja, det är det. Vad ser du som slutfråga här nu som den stora förändringen för jordbruksframtiden framöver? Jag tror på det här tekniksprånget ännu mer. Mm, hur då menar du? Med uppkopplade traktorer eller vad då? Jajamän, ja. Ungefär okay. Där. Nej, men det är ju så att jord och skog är något där tekniken tar jättestora språng, och det är där man blir intresserad utav, det är där vi kan locka fler att jobba med det. Och att det är framförallt att det är ett hållbart val. Och det är där framtiden finns. Härligt. Det känns helt rätt, på rätt väg allting. Tackar. Stort tack för att du kom hit. Trevligt att prata med dig. Tackar. Tackar. Tack så mycket, Linnea. Nu ska vi gå vidare i tävlingen. Mat på gång. Ja, nu vidare i tävlingen, och vi ska ta och dra oss över till kök nummer ett, där Johan Bakius just nu är på väg att lägga upp sin tävlingsrätt. Ja, och det är bara några minuter kvar. Han är full fart med att lägga tallrikarna, 8 tallrikar. Och Johan tävlar ju då med en sejanrättning. Där han har valt många härliga smaker. Han har även ett ostron på som är halstet. Smakerna är då sikrom, blåmusslor, fänkål, liten grön tomat som är inlagd och lite purjolök. En minut kvar. Johan var i final förra året, 2013. Så idag på denna semifinalen har vi alltså då många duktiga matlagare som både varit i semifinaler och finaler tidigare. De har alltså stor erfarenhet. Den här rätten är väldigt havsinspirerad. Det är mycket havssmaker, och han skriver att grönska möter havet. Alldeles strax då är Johan Bakeo som jobbar på restaurang Lux i Stockholm färdig med sin uppläggning. Det tävlande har alltså en timme kallkök på sig, och sen får de 2 timmar stå ute i köket här och färdigställa sin rätt. När de kommer till tävlingsarenan så har de ingenting färdigt förutom eventuella fonder eller buljonger. Allting måste göras på plats, och det kontrolleras noggrant av metodjuryn. Metodjuryn tittar även på mise en place, ordningen i köket. Och man kan få 30 poäng för det. Och man kan även få 30 poäng på maten sedan, 20 poäng på smaken och 10 poäng på presentationen. Om man drar över sin tid lite grann så får man straffpoäng, vilket kan påverka rätt kraftigt en sån här dag som denna, när det är väldigt tajt mellan de 8 semifinalisterna. Så nu är Johans mat färdig, och då går tallrikarna upp till juryn. 5 stycken går till juryn, 1 tallrik går till mig och Rickard, så vi kan smaka och prata om maten tillsammans med kocken som har gjort den.
En tallrik hamnar på bordet här borta så ni kan titta på alla tävlingsrätter som så har varit under dagen. Och en tallrik går upp till juryrummet så de får titta senare idag på alla tallrikarna innan de fastställer sin sista poäng och beslutar sig för vilka fyra då som ska gå vidare idag till finalen. Det man kan säga är att det är väldigt, väldigt tätt i det här fältet. Oerhört tuff konkurrens och allt käk vi har fått hittills har varit hög nivå. Ännu bättre än förra gången så att säga. Ja, vi märkte ju på juryn när vi tjuvlyssnade lite på dem när de diskuterade kring de fyra första rätterna så märker vi att det är otroligt tajt. Det är väldigt små poängskillnader. Så idag är det verkligen nyanser som kommer att avgöra. Det är syra, sötma, balanser och krispigheten, tillagningssättet, metoderna. Och det är så en tävling ska vara. Det ska vara 6 stycken otroligt duktiga matlagare som är med i finalen och det kommer det definitivt att bli. Vi väntar nu då på Johan som är uppe hos juryn och såsar på lite som han vill ha det. Och då har man alltså möjlighet som tävlande att göra det och man kan även då tala om för juryn om man vill att ska blandas eller ätas på något speciellt sätt. Så det vi gör nu då, vi väntar på Johan och han kommer snart hit och då ska vi få lite sås. Här kommer Johan. Och så ska vi... Härligt. Här kommer massvis med sås. Du vet att förra gången vi åt älskar sås. Var det för lite sås. Nu, här har vi den. Här fick vi 2 års lever. Tackar för det. Får jag börja då eller? Du får det absolut göra. Jaha, Johan. Ja. Hur känns det idag? Skönt. Svinkul. Ja. Ja. Är det någonting som du har förändrat från förra gången mot idag? Ja, jag lyssnar ju på feedbacken här då och de grejerna tycker jag verkligen satte idag. Vad var det för någonting? Tomaten där, den gröna tomaten. Den mognar jag på lite grann så den är mer åt det gula hållet. Yeah. Så det här, själva skinnet, det är inte så mycket sånt nu utan den upplevs mycket mjukare och härligare. Det var ganska hård sist. Ja, precis. Ja. Så spillde jag på varm syltlag på den också så att den blir bara mjukare. Mm. Vi noterade tidigare att ostronen, de tar ur skalet och sen så tar du och kör dem direkt på plattan så att säga? Ja, jag lägger ner det i en sautös först. Ja. Lite fiskfond, lite salt. Plastar den där och så kör jag den på spisellen bara så att de liksom sätter sig lite grann. Ja. Inte så att de blir hårt. Nej. Och sen, därefter sprayar jag med olja och så lägger jag den på spisellen. Vi har ju sagt det tidigare till alla tävlande att för det första är det ju väldigt fascinerande att man kan lösa en sån här anrättning på 3 timmar. Med den här höga kvaliteten. Det jag tycker du definitivt har lyckats bättre med den här gången, det är ju ett tillagning på fisken. Den är ju fantastisk idag. Det kan ju omöjligt bli bättre. Man ser när Rickard delar här nu, det faller så här otroligt saftigt och fint. Vad har du för innatemperatur? Jag tar den på 36 grader. Och sen så sätter jag ytvärmen i salamanden. Nej, suveränt det. Ja, och sen jobbar jag i mer smak i såsen. Mixa med en av blåmusslor. Man känner det, musselnyansen är otroligt fin. Och det var helt rätt av det, tycker jag, att dela tomaten och göra på det viset. Ja. Den blev lite kompakt förra gången. Ja, jag hoppas det. Jag är jättenöjd i alla fall. Det är det som du skriver själv, receptet här med att det är havskänsla. Det är, man känner verkligen att det är otroligt mycket av de här friska, klara havssmakerna. Ja, fan vad bra. Då är jag nöjd. Ja, det är helt rätt tänkt, helt rätt tillagat och... Ska vi se om min mic nu funkar. Instämmer helt med Anders. Fisken är helt exceptionellt bra tillagad. Härlig kraft i såsen. Det är sånt som alla älskar. Och får lite drag i såsen så att säga. Krispigheten, krämigheten, vackert. Fräscht med det gröna möter havet. Ja, vi kan inte mer säga så att det är fantastiskt gott och juryn sitter och äter upp allting. Så att, ja. Ser bra ut. De ler också så att det är alltid positivt. Hur är de sugna? Nu är det drygt och knappt 2 timmar. Sen får du reda på vad som händer. Ja, ska bomba ner köket bara. Yep. Ja, det är härligt. Stort grattis, bra jobbat. Tack så mycket. Applåd. Det var alltså Johan Bakirus, restaurang Lux i Stockholm som tävlar med en sej som är otroligt härliga smaker. Och vi ska ju tillägga att
de som tävlar idag, de lagar bra mat. De har tävlat för, de vet exakt vad det handlar om. Och de har övat på de här rätterna om igen. Ja. Och det är deras egna rätter som de har kommit hit med och representerar med. Och det är kul att märka att det även finns en skillnad från de förra semifinalerna nu till sista chansen. Alltså, de har verkligen spetsat till det och gjort, ta till sig av det man har pratat om tillsammans med juryn. Och vi har fått fram fantastiskt bra resultat idag. Och det är inte lätt att vara jury idag. Absolut inte. Det kommer bli väldigt, väldigt jämnt och det är väldigt spännande. Nu ska vi gå över till kök nummer två, Anders Isaksson. Yep. Han jobbar på restaurangen Lilla Ego som snart öppnar i Stockholm. Restaurangen kommer drivas av Daniel Rems och Tom Sjöstedt, två årets kockar. Vilket då innebär att han har två duktiga läromästare, givetvis. Nu har de varit lite stressade efter att de ska öppna restaurang, så att vi vet ju inte riktigt hur coachingen har varit. Det får vi kolla upp sen med honom. Ja, det pratar vi med Andersson sen. Anders, han gör en lökbraserad lammbringa, timjanstekt lammrygg och honungssyltade lökar. Allt kommer från pappas gård. Frasiga jordarskakor med svamp och säsongens sista tomater samt en krämig fårostemulsion ifrån Bredsjö. Och det här är då Anders det första tävling. Men i semifinalen senast så gjorde han bra ifrån sig och det märktes inte alls av att han nybörjade på tävlingsscenen. Det man kan se bland alla de som har tävlat i årets kock semifinalerna och här också, det är det att man använder sig av en hel del olika utrustning för att se till att uppläggningarna blir så exakt som möjligt. I det här fallet med hjälp av ringen. Och det blir en liten rund uppläggning. Just nu så är det populärt med runda ringar, ringuppläggningar. Vi brukar säga att det är då Anders läromästare Daniel Rems som är grundaren då till ringuppläggningen. Förr i tiden var det lite på höjden eller lite rektangulärt blev det sen och nu är det runt. Den här uppläggningsformen är väldigt bra för då kommer man åt alla råvarorna på ett bra sätt och man kan blanda lite fritt hur man vill. Vi har alltså då vi kommer få äta en lökbräserad lammbringa. Den var väldigt god senast, kom ihåg. Och nu ser vi då att Anders skär upp den timjanstekta lammryggen. Det är då lite vitlöksklyft och backtimjan, salt och peppar som det är kryddat med. Så stekt det så skinnet är frasigt och fint. Mm. Sen är det lite jordaskockor som ligger på tallriken. Och en hel del lite blandad god svamp och rödlök. Äppelcidervinäger och plommontomater är smaksättarna där. Sen har vi någon fårost emulsion. Man kan lätt sammanfatta det med att säga att alla recepten som skickas in till denna tävlingen är på cirka 4-5 A4 sidor. Kockarna som tävlar vill givetvis att beskrivningarna är så utförliga som möjligt så att juryn som får receptet förstår in i minsta detalj hur den tävlande tänker. Mm. Man får nämligen som jurymedlem en bild och man får ett recept och alla namn är borttagna, alla logotyper är borttagna. Så det är en helt anonym bedömning och då är det 130 stycken recept som bedöms. Och från dessa 130 recepten sen, det är sån jury som består av 30 personer, olika åldrar, olika matlagningsstilar och de är både från Sverige och från utlandet. Så det är 30 personer som sitter och tittar på de första 130 recepten och från dessa 130 är det 24 stycken som tas ut. Då. Yes. Och de här 24 personerna får sen då tävla i två stycken semifinaler. Och då har vi sett en semifinal i Linköping och en i Växjö. Och Linköping så var det Marcus West som gick vidare direkt. Det är vinnaren i semifinalen som går direkt till final. Och sedan då i Växjö var det Martin Brag som gick med vinsten därifrån och är också vidare då till final. Så nu återstår det 4 platser att fylla. Och det är alltså 4 av dessa kockarna vi ser idag som kommer gå vidare. 4 kommer dessvärre inte att göra det.
Och det är tuff, hård konkurrens om de fyra platserna, det är helt klart. Och det är givetvis en lättnad när man går vidare idag. Då är man i final, men sen börjar det tuffa arbetet igen. Då är det en ny uppladdning. Då kommer man någon gång i november, december få reda på en huvudingrediens. Och från den huvudingrediensen ska man då skapa en härlig anrättning som ska presenteras på tävlingsdagen till 14 stycken personer. Mm, så det blir betydligt större servering då. Nu är det 8 tallrikar och då blir det 14 tallrikar per rätt. Så det blir lite mer likt vardagen så att säga. Ja, och det finns även då i finalsammanhanget givetvis en helt annan svårighetsgrad. Det finns en råvarukorg och det innebär att på morgonen får finalisterna reda på att den här råvaran ska ni laga med också idag och ni har en timme på er att skriva receptet och sen har ni 3,5 timmar på er att presentera 14 tallrikar. Så det är 2 stycken delmoment och det är mycket, mycket svårare än det vi ser nu. Fast det vi ser framför oss är givetvis väldigt hög nivå. Men fördelen för de tävlande just nu är att de givetvis har kunnat öva på denna rätten hur många gånger som helst. Och tävlingsrecepten skickades ju in för några månader sedan. Så att, det sitter. Ja, det ska sitta. Det finns inget som de tävlande kan skylla på egentligen. De har perfekt fungerande spisar, ugnar och kylskåp. Salamander finns som utrustning. Och sen får man ta med sig vad man vill för andra maskiner. Mm. Ja, ska vi kolla med Jonas om tiden? Hur ligger vi till med tiden? 2 minuter kvar. Då ser vi då, vi har uppläggningen stort sett färdig. Lammet ligger härligt rosa stekt på tallriken med knapig yta. Anders värmer på en liten sky som jag kan tänka mig att kommer ripplas över hela anrättningen sen. Och sen inne i ugnen står 8 stycken små fina kastruller med den bräserade lammbringan som är då både slags såsen och ett härligt kötttillbehör. Anläggningen att man lägger upp i god tid är för att man vill inte dra över sin utsatta tid. Gör man det så får man straff, vilket då i en sån här tävling där det är så otroligt jämnt är att varje poäng är viktig. Man vill inte bli av med några poäng bara för att man var lite långsam. Därför är det bättre att ligga en minut kvar. Det är bättre att ligga på andra sidan om i tidsmarginal och det ser vi att Anders gör gott och väl. Det är en minut kvar. Sen bärs tallrikarna fram till juryn. Mm. Eleven i köket får alltså inte laga mat utan bara hjälpa till med handräkning och enklare saker. Och anledningen till att eleven inte får hjälpa till är givetvis på grund av att de tävlande har inte haft möjlighet att träffa sin elev. Och skulle man då få en elev som är väldigt, väldigt bra så hade det blivit lite obalans i tävlingssammanhanget. Så att därför har vi valt att just i matlagningsavseende så hjälper inte eleven till. I semifinalerna, men sen så kan det se lite grann annorlunda ut i finalen. I finalen har man ju möjlighet att träffa sin elev och samarbeta med eleven. Och eftersom det är mycket, mycket högre nivå på finalen så givetvis så behöver man hjälp för att kunna prestera 28 tallrikar på den korta tiden. Då har du möjlighet att göra liksom kör listor och planera arbetet minutiöst på alla sätt och vis. Absolut, absolut. Vi har alltså ätit den här maten vid tidigare semifinaler. Vi har testat alla 8 kockars mat innan. När de tävlade i semifinalerna så fick de sen efter tävlingen feedback från juryn som sitter bakom oss. Då talar juryn om vad som kan förbättras och vad som var riktigt bra och så vidare. Och det märkte vi då på Johan Bakéus mat att han hade ändrat då, tomaten där lite grann, kraften i såsen. Vilket då är smart av de tävlande att lyssna på juryn och utveckla som matlagare ännu mer. Mm, definitivt. Så det som är bra just när man går igenom det med juryn i efterhand är att man får både den positiva och den negativa delarna. Och sen så
har man möjlighet att justera efter bästa förmåga helt enkelt. Och återigen, det vi har fått fram här under dagen är superbra kvalitet på alla rätterna. Ja, givetvis är det så att det är 22 stycken semifinalister som har kämpat om de här 8 sista platserna och alla är duktiga matlagare. Och givetvis då med lite feedback från juryn och lite finslipning om man får laga upp samma rätt en gång till i tävlingen så är klart att det kan vara varmt. Det kommer jag ihåg förra gången också när vi fick den här på det här svarta bordet här så är det lite ostigt här under. Så här. Mm. Men det är inget problem för oss. Vi är mest ute efter smaken nu. Yes. Ska vi se om vi har... Ja, vi har ju en liten lambringa har vi här i dag. Som Anders är kokt. På gång strax här. Den här är kokt. Ser man, ser nästan hur kraftig och fin såsen är. Jag ska inte... Här kommer han. Där kommer han. Då... Här får du den. Tack. Ska vi se. Hallå? Ja, där är du. Ska jag slå på den här i mitten någonstans? Det tycker jag. Runt det där. Vi drar på er. Ja. Drar på er nu. Berätta för oss nu. Har du gjort några förändringar från sen förra gången eller? Ja, fritera jordärtskockan så att den blir krispig så att säga, lite mer. Ja. Stekt lammet lite hårdare på kappan och lagt lite mindre svamp helt enkelt. Mm. Men var det var det du fick den feedbacken att de här grejerna kanske du borde tänka på och förändra? Ja. Mm. Och du kände att det var relevant och att ja. Det är dumt att lyssna på dem som kan. Ja. Dumt att inte lyssna på. Om vi nu bara tar den delen generellt sett, just den här genomgången med juryn, hur upplever du den generellt sett? Alltså från ditt perspektiv. Hur då menar du nu förstår jag? Om du tycker du det är positivt att man har den genomgången? Ja, det är helt det är magiskt. Magiskt. Ja. Det är jättebra, jättebra. Ja. Superbra. Ja, den här skulle man kunna äta upp. Varsågod. Ja, mer att äta sen. Ja. Så det var i princip bara den förändringen som du har gjort? Ja, sen är allting lite godare idag än vad det var sist. Mm. Det är klart. Mm. Väldigt, väldigt bra smaker. Nu är det min tur. Mm, nu får du äta, Rickard. Det är ju kraftiga smaker. Lammet är ju perfekt stekt. Man diskuterar då väldigt ofta ju om när man lågtempar och man kör långt. Och man, hur det ska kännas köttet. Men här känner man ju verkligen saftigheten, smaken och fortfarande har du... En väldigt bra textur kvar, att det är något att tugga på då. Det är ju inte sönderkört i alldeles för lång tid och för lågt, utan min smak är helt perfekt. Ja, bra. Sen har du din lambringe här. Det är ju häftigt tillbehör på så sätt att det både blir såsen och kraftigheten och det är något att tugga på där också. Och det är lite det här, vad ska man kalla det, gelé-känslan som är väldigt, väldigt trevlig. Det är ingenting du känner så att fan, det där skulle jag gjort ändrat på lite eller gjort. Ja, jag var lite tidig där. Jag var klar lite tidigt. Ja, men det är hållt lite, men det är jävligt svårt att hålla. Ja, men timing är det svårare och det är faktiskt som jag sa, det är bättre att du ligger på den sidan att för temperaturen är ändå behaglig. Det är inte så att man känner wow, det här var ju iskallt utan. Ja, bra. Tävlingsmaten blir ju den blir lite svalare än restaurangserveringen. Mm. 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 Känner du Nilsson är det? Mm. Mm. Fantastiskt. Jag kanske skulle uttrycka mig så just i det här ögonblicket, men håller med ändå som att lammet är magiskt bra stekt. Jag gillar att du fått en lite mer crisp på skinn eller på svålen, att den är lite krispig. Jättegod sås, jättefin kombination. Jag hade kunnat fortsätta här. Bra, varsågod. Vi hade gärna gjort det, men du får behålla tallriken så. Ja. Bra jobbat. Härligt att ha det här igen. Applåd. Nu håller vi tummarna, se hur det går. En applåd. Ja, tack. Så, ytterligare en god rätt. Ja, fantastisk mat. Och vi kan ju inte nog understryka det att... De här kockarna som lagar mat idag, det är otroligt duktiga killar och de vet vad de gör och de sätter smakerna och det är härliga balanser och tillagningssättet och huvudingredienserna ser vi hela tiden att det är superbra. Precis mitt prick på alltså. Mm. Då ska vi ska över till Daniel Engelau. Engelau, ja. Och han har ju tävlat innan, han kom tvåa 2012 i årskock, duktig tävlingskock.
Han vet definitivt vad han gör. Rickard. Vi ska se här. Mm. Daniel har valt en liten lite udda fisk, lake. Den är inte helt vanlig, men den är fantastiskt god fisk. En otroligt fräsch anrättning med mycket smaker, välbalanserad. När vi åt den senast så höll vi den väldigt högt i vår ranking, och den landade ju tydligen bra hos juryn också, eftersom Daniel är en av de 8 som tävlar idag. Det är många härliga smaker och själva laken i sig, den rimmas, sen styckas. Flera stycken så rimmas och sen vakuumförpackas detta, och detta är då ett vanligt tillagningssätt nu då, att man cirkulerar det i ett litet vattenbad. Vattenbadet i det här fallet är 60 grader och innetemperaturen på fisken, den är 48. Sen har vi en liten mousseline som görs också på lakeköttet. Lite pilgrimsmussla och grädde, och det är den här lilla rullen vi ser som ligger vid sidan där. Mm. Ser du? De här skedarna här, Rickard, känner jag inte igen sen. Jo, det är lite listigt, för det är då ett garnityr som han så att säga har markerat på skedarna och kört dem i ugnen, så det blir lätt för honom att bara dra ut det på tallrikarna när det väl är dags. Vi ska se här vad det nu var för någonting. Det var lite hjärtmusslor och det är... Ja, det är alltså silverlök. Då är det hjärtmusslorna, silverlök, äppelmust. Just det. Och äpplen. Mm. Lite listigt att göra på det viset och markera upp det. När man har tiden att markera sina garnityr så är det vettigt att göra det. Och sen så vid själva lägget så är det betydligt enklare. Och då vet ju Daniel nu att varje jurymedlem får exakt samma innehåll på tallriken. Skulle man lagt allt detta i en stor kastrull och försöka sleva upp det, så är det svårt att få tag i alla de här små ingredienserna. En liten extra liten mussla där på. Juryn som sitter på scenen analyserar ju maten in i minsta detalj. De tittar på bilden som är inskickad, och rätten ska givetvis överensstämma med det inskickade bidraget. Mm. Sen har de ju även förra gångens minne kvar av Daniels rätt och kan referera till den också. Och de har även sina anteckningar, så de har ju både, de har smakat maten innan, de har analyserat den innan. Och det finns anteckningar de kan gå tillbaks på, vad de tyckte var bra och vad de tyckte var mindre bra. Och kockarna har fått feedback som kan förbättra givetvis. Och juryn hoppas ju på, givetvis på så god mat som möjligt. De kockarna som tävlar idag är ju Sverige elit. En av dem kommer bli utnämnd till årets kock 2014. Svensk mästare i professionell matlagning. Det är då i och för sig 2 till som inte är med att tävla som har förmånen att vara direkt kvalificerade. Och det är Marcus West och Martin Brag som kan ta det lugnt fram till någon gång i december när de får reda på vilken råvara de ska
tävla med. Då är det bara att börja träna igen. Jag ska berätta lite grann mer om Daniel här nu innan han kör fram sin mat. Och hans meriter är att han har kommit tvåa i finalen i Årets Kock 2012. Sen var han med i Sista chansen och en semifinal 2011. Fritidsintressena, det är familj och jakt. Han jagar allting från björn till hare. Och en favorit bland mejeriprodukterna är gräddfil. Det finns ingenting liknande utomlands. Går att använda till så mycket. En helt unik smak. Och när vi frågar honom varför han har valt yrket som kock, så är det för att han gillar mat och han gillar utmaningar att skapa recept. Och sen gillar han tempot i köket och livet i köket. Ja, för att ställa upp i sådana här tävlingar så måste man ju tycka om tempot givetvis. Så länge man har bra flyt så är det ju inga konstigheter. Jag tyckte jag hörde 3 minuter. Ja. 3 minuter kvar. Nu ligger då grundingredienserna på tallriken och nu börjar då Daniel jobba med laken som redan är då tillagad. Jag har lagt om den på ett nytt bläck för att få bort vätska. Bränner av den med en gasolbrännare för att få lite yta och lite annan karaktär på fisken. Det är också ett sätt att förändra liksom nyansen i smaken på fisken, att man karamelliserar av den på ytan en aning. 2 minuter kvar. Det är ett intressant sätt att göra detta, men man bränner på det här viset. Men innan man testar det själv hemma så ska man ju... Prova ut ordentligt. Ja, man ska prova på en liten bit av sin råvara, för ibland vissa råvaror tål inte det på samma sätt, och då kan det bli en lite bränd, obehaglig smak istället för att det blir en härlig rostad smak. Ska vi se hur det ligger till med tiden. 1,5 minut kvar. Då ska vi se. Fänkålskräm. Lägger nu då Daniel på och En minut kvar. Skär Daniel bort en biten här på laken och presenterar en vacker mittbit. Lite extra salt för att få lite mer studs på det hela och spray med lite olja. Krondillslagen kommer serveras apar i kannorna. Ja, närmar vi oss sakta men säkert sluttiden. När vi pratade med Daniel tidigare om hans mat så har vi väl känt att han känner sig trygg och stabil i matlagningen och i tävlingen och med sitt recept. Absolut. Han är som vi sa då tidigare en erfaren tävlingskock. Han kom på en hedrande andra plats 2012 i en otroligt tajt final. Han har valt då fiskspåret den här tävlingen, fast han kanske lite mer, om man läser informationen om honom, att han är lite mer inriktad på vilt och annat kött. All round. Ja, det är viktigt att man är som kock. Yes. Och vi är ju jätteglada åt det som får smaka maten så här, att vi fått uppleva. Det är både kanin och
häst, lamm, gös och nu kommer laken. Enorm variation på råvarorna. Ja, och det är ju det som är den stora fördelen tycker jag när man nu som kock får välja exakt vilken ingrediens man vill tävla med. Man får göra vilket tillagningssätt man vill i semifinalerna. Då får man en spridning, man får en känsla för vad kocken vill förmedla och vad kocken går för då. Absolut. Här kommer den. En härlig locken. Varm och bra tallrik. Och det som händer nu är att Daniel slut för det sista aparerna då. Såsen häller han upp i kannor som juryn får. Och sen så ska vi då få tag i Daniel. Så han kommer hit och ska vi prata lite om maten. Tacka, tacka. Här kommer. Här kommer Daniel. Glad som vanligt. Ja. Härligt. Välkommen. Underbart. Välkommen in. Känns det bra? Ja, det gör det. Ja, utveckla det. Nej, jag har gjort så bra jag kan. Och lyssnade på juryn sist. Framförallt så hörde jag större bit fisk. Mer smak. Ja. Och mer sås. Mm. Så nu serverar jag såsarpar istället. Bra idé. Mm. Så kan de ta precis så mycket som de vill själv. Ja, precis. För annars måste man slå på så man dränker hela rätten. Ja. Men jag har provlagat den ett par gånger efter sist. Och jag håller helt och hållet med. Mm. Det behövdes mer sås. Ja. Det är alltid gott liksom, att ha den möjligheten att liksom, halka runt med skeden eller hämta upp lite sås. För att, det jag var orolig för det var att de starka smakerna som ligger i tallriken att de skulle försvinna när man slog på mycket sås. Mm. Men jag kände när man käkar med mycket sås så de kommer fram i alla fall. Ja. Och, du har gjort de förändringarna som du nämnde här. Är du nöjd med dagens resultat? Alltså, ingenting som inte har klaffat idag eller? Nej, det tycker jag inte. Det har bara flutit på. Ja. Du såg oerhört stabilt ut i köket måste jag säga, hela tiden. Ja, det säger alla men det brinner inombords. Jaha, Anders, nu är det min tur. Jag hällde på rätt mycket sås där så ja. Det blev, men jag tror det var bra för att du har väldigt höga smaker, höga syror har du på. Ja, precis. Och slår man på mycket sås så får man en fin balans då, tycker jag. Smaken är ju, från såsen är ju gudomlig. Hög och fin smak. Med hjärtmussel från den här botten. Ja, precis. Berätta lite om det garnityret som du hade markerat på skedar. Ja. På plåten. Det är krondelslag som jag har kokat ihop. Och sen så vände jag ner äppelkulbitar och även inkokt hjärtmussla i den lagen så man får en riktigt hög syra och stark smak utav krondel. Men den är lite, känns, var lite gelé känns den? Ja, precis. Man reder av den lite med Santana så att man skulle kunna reda av den typ med majsena eller någonting men då måste man koka upp den och då dödar man fräschören för mycket. Ja, det är väldigt häftigt tillagningssätt ju, definitivt. Och fisken är ju, det är härligt att se att att en sån fisk, men den är inte jättevanlig faktiskt. Laken. Nej, laken. Att se när man behandlar den som du har gjort så blir den ju otroligt trevlig och mycket tugg blir det. Ja, och, precis. Smaken behålls. Det är lite åt marugshållet liksom. Väldigt trådig köttet och tål att jobba in mycket smak i innan den blir överbakad. Och muslinen är väldigt len och fin ju med pilgrimsmusla och då använder du bitarna från? När du ändbitarna från lakan och så mixar jag ner det. Ja, nej, det är, jag är ju imponerad som jag var förra gången och spännande val av ingredienser och spännande sammansättning av smaken. Vad säger du? Väldigt gott. Ja, härligt. Väldigt gott. Väldigt god sås. Den smakar mer än den gjorde förra gången. Jag tycker din rätt håller ihop bättre den här gången också. Fisken är kul. Kul att du använder lake. Lite udda fisk. Alltså för många. Trevligt tillagningssätt. Och sen så gillar jag de här
äppelmusselkombinationen. Mm. Frisk syrliga gentemot den riktigt maffiga goa såsen alltså. Det är hur gott som helst. Absolut, en topprätt. Lite problem med hjärtmusslorna, men lite grus i dem. Ja, lite grus i, och det är jättesvårt. Man får spola dem jättelänge i saltat vatten, ja. Så de spottar ut sig sanden. Ja. Men nu tog jag även och sköljde dem efteråt. Det viktiga är att man inte pajar hjärtmusslan så att den här goa rommen kommer ut, alltså den här feta goa rommen. Ja, precis. För då spolar man bort den goa smaken, men om man behåller den intakt då kan man fortfarande spola dem mycket. Ja. Hjärtmusslorna var perfekta. Ja, jättebra. Ja, jättebra. Ja. Applåd. Applåd till Daniel Englau. Bra jobbat. Tack. Ja du Anders, jag börjar bli lite småmätt nu kan jag påstå. Måste jag påstå. Ja, det är faktiskt lite svårt att sluta äta när det är så vällagat och gott. Extremt gott har det varit idag. Och hade vi suttit i juryn så hade vi fått äta på ett annat sätt. Då måste man vara lite mer... äta med lite mer finess. Vi äter mer för att vi tycker det är väldigt gott. Ja. Vi analyserar det ungefär som juryn gör. Men det de gör är att de bryter ner det ännu mer i detaljerna. Tittar på garnityren var för sig, blandar ihop det och tittar på helheten. Och det där de sätter sin smakpoäng. Det är alltså då 20 stycken poäng man kan få på smak och 10 på presentation. Just precis. Återigen en väldigt vacker rätt. Väldigt fräsch, och jag personligen gillade att det var bra drag i såsen. Ja, och spännande huvudingrediens, laken, ja. Som man inte ser så ofta. Ja, precis. Ja, då har vi... En kvar. En tävlande kvar, fjärde köket. Jag tycker vi går dit och ser vad Patrik Jonsson har för sig. Yes. Han kommer från Huvudstadgård, mat och möten i Solna. Han är 31 år. Ja, och han har då tävlat i semifinal i årets kock 2013. Så han var med i semin förra året, nådde inte hela vägen fram. I år är han ett steg längre. Han är alltså i semifinal nummer 3, som vi då kallar sista chansen. Hans fritidsintressen är familjen, idrott och bandy. Frågan är vad det är skillnad på idrott och bandy. Det kan vi ta med honom sen. Ja, bandy är en annan typ av idrott. Favoriten bland mejeriprodukterna är smör, och det får gärna vara brynt. Och varför han jobbar som kock, det gör han därför att han gillar att laga mat och fastnade i yrket via skolan. Och han har också inspirerats av sin far som är en ambitiös matlagare, och farmor och mormor som båda är och mycket duktiga matlagare de också. Och det vi kommer att få se som Patrik lagar till oss idag, det är en knapestekt vildand. Det är bröstet som vi ser där på bläcket som nu har då fått ligga på en handduk så att runnit av lite, och nu trancheras bröstet, och då kan vi se att stekgraden är helt perfekt, rosa, fin och saftig. Och det är givetvis väldigt viktigt när man jobbar med den här typen av råvaror att man inte kör det för hårt, för då kommer det bli ett väldigt tråkigt resultat. Till detta då serverar Patrik en dragon emulsion, rostade rödbete, rödbetspuré med lite anismak, calvadospicklat Granny Smith äpple och en liten puré på äpple. Och sen då en liten sotad och rökt steklök. Det är det vi då ser på tallriken. Stekt ankleve, mandeljord, rökta mandlar samt smörstekt ekskivling. Hel saltbakad rotselleri. Sen en liten sås på andbuljong med dragon och äppelbalsamvinäger. Många ingredienser, många smaker, men oftast, jag skulle nästan vilja påstå alltid, så får ju kockar på denna nivån ihop smakpaletten så att det fungerar. Det är inget som ligger på tallriken bara för att det är en häftig färg eller någon häftig konsistens, utan det hör hemma där. Ja, när receptet skapas så sätter man smaken ihop med andra så att det funkar. Yes. Och sen gäller det att hitta någon trevlig, ett trevligt sätt att presentera det på så att även det blir tilltalande för juryn. Hur ligger vi till med tiden, Jonas? 4 minuter kvar.
Till Patrik ska få fram sitt check. Man börjar alltså lägga ungefär 10 minuter, kanske till och med upp till 14 minuter innan tiden är ute. Det är 8 tallrikar, så det är alltså mer än en minut per tallrik. Och anledningen att det tar så pass lång tid att lägga upp den här maten, det är ju då på grund av att upplägget sker som Patrik gör nu, att man lägger en sak i taget. Det är inte att man tar en stor slev och lägger på en portion, utan alla ingredienserna har sin plats och det är förutbestämt var det ska ligga. Ska ligga som på bilden. Ja, och de har ju då alltså skickat in en bild till juryn som juryn sitter och tittar på just nu. Och då vet juryn att den här rätten kommer in alldeles strax och då ska det givetvis se ut som det är på bilden. Ungefär sådär. Jag tycker vi kan passa på att tacka alla restaurangskoleelever som hjälper oss här under tävlingsdagen från Härnösands restaurangskola. Både i köket och i servisen, med en hjärtligt varm applåd. Det är hans första steg in på tävlingsarenan. Ja. Om några år så ser vi dessa eleverna med all säkerhet i någon matlagningstävling. Matlagningstävling är alltid bra för att slipa på sin teknik och på sin hastighet i köket. Och idag runt om i landet finns det väldigt många duktiga läromästare som gärna delar med sig av sin kunskap och sin erfarenhet. Och det har alltid varit så under de 30 åren tävlingen har funnits att det är... Det är de kockarna som tränar mest. 2 minuter kvar. Kom igen, Patrik. Ja, vi kan ju kolla om Patrik har några supporters i publiken. Ja. Nej, några stycken. Det är långt att resa för supporters. Ja, ja. Och alla vi som har tävlat, vi vet ju att... Mot slutet av uppläggningstiden så går tiden väldigt, väldigt fort, känns det som. Och det viktigaste är ändå, och det har vi påpekat vid många tillfällen, att man lagar sin mat hela vägen till slutet. Man slänger inte på det bara för att tiden har gått ut. Utan när tiden är ute så har man ytterligare 60 sekunder på sig innan då straffpoängen börjar trilla in. Men återigen så är det en minut kvar. Men återigen så är det mycket viktigare att man lägger det snyggt och prydligt än att man stressar och lägger upp det slarvigt. Eftersom man bara har 2 timmar på sig i varmkök så är det klart att timingen är det svåraste. Det är ju lika för alla, det är exakt samma förutsättningar. Det börjar dra ihop sig. Sista lägget. Patrik var alltså i semifinal förra året och nu har han tagit sig till sista chansen, vilket innebär att han är en av 8 semifinalister som kämpar om de sista 4 platserna. Det som avgör idag kommer definitivt vara balansen i maten. Balansen mellan syra, sötma, sälta och givetvis då metodmatlagningen, stekgraderna och kvaliteten på råvaran som sådan. Vi har ändå fått uppleva idag jag tror det är 8 olika huvudingredienser. Yes.
Vad är det i sig fascinerande? Ibland, vissa år har det blivit väldigt likriktat att man har hittat en råvara som har varit populär. Ja. Ja. Men idag har vi sett, nu ser vi vildand, vi har sett lake, häst, kanin, gös, säg. Väldigt trevligt att få uppleva alla de här rätterna. Nu kämpar då Patrik på i sista köket med den allra sista finishen. Och där fick han klartecken. Då kommer servisen fram, hämtar maten och bär upp det till juryn. Och vår tallrik kommer alldeles snart och det är vår sista tallrik som vi ska äta idag. Sen det som kommer ske det är att juryn drar sig tillbaks till juryrummet, tittar på alla 8 tallrikarna som står uppställda där. Möjligtvis att de gör en liten justering på sina resultat. De har anteckningar från tidigare semifinaler i Växjö och i Linköping. De kan titta på dem också och bilda sig en total uppfattning då om rätten. Och då sätter de sina poäng och de sammanställs. Och då är det så att de 4 bästa av dessa 8, det är de 4 som kommer gå till finalen i Stockholm 7 februari. Yes. Och den finalen kommer vi givetvis streama live också. Ni kan följa oss från klockan 9 på morgonen och hela dagen fram till prisutdelningen. Fram till prisutdelningen klockan 4. Och då är det, idag har det varit väldigt hög nivå på matlagningen. I finalen kommer det vara betydligt högre, betydligt tuffare. Och det kommer vara väldigt häftigt att få ta del av den dagen. Det är jag och Rickard som kommer rapportera från Stockholm då också. Yes. Nu har vi Patrik där någonstans. Han skulle hämta någonting till juryn. Det är ju som sagt så att man får gå upp till juryn, man får prata med dem, man får hälla på lite sås och förklara någonting extra eller något liknande. Ja. Och det är det Patrik gör nu och det vet alla tävlande om, så det får man göra. Det är alltid trevligt när man sitter och äter maten om den som har lagat maten kanske har en liten idé om hur man ska äta det eller vilka saker man ska kombinera först för att få fram den rätta totalupplevelsen. Det är alltid vettigt att få information om detta. Ska vi börja och tänker du heller den fel nu då? Nej, jag tror inte jag heller den fel. Vi kan se vad han säger om det sen. Väldigt god sås. Känns härlig syre i den. Var kommer den ifrån? Äpple, kalabot, nej. Jo, äppelbalsam vinegar. Så, då kommer Patrik hit. Yes. Då var det in i mitten med dig. Välkommen då, hit. Tack så mycket. Då var det färdigt en gång till. Ja. Nu får det vara slut på semifinalen, säger jag. Ja, precis. Du, berätta för oss här nu om hur du känns för dig med ditt resultat idag. Är det bättre eller sämre än förra gången? Ja, jag har snäppat upp det ett steg, absolut. Ja, vad är det du har gjort då? Feedbacken där från juryn var väl att jag hade lite dragon här på tallriken evolutionen som kanske tog över. Den var lite för stark så jag mildat ner den lite. Så snålade jag på såsen som jag hört att många andra har gjort. Så körde sås apar och höll på lite mer helt enkelt. Och vildanden där jag skurit i lite större bitar så den kommer lite mer i fokus än förra gången. Okej, det blir mer som en del av precis. Garnityr. Exakt. Ja, har du flutit på under dagen? Ja, det tycker jag. Ja. Det har varit otroligt roligt och inspirerande och träffa väldigt mycket duktiga kockar och fantastiskt kul. Nätverkat. Ja, absolut. Jag tycker det är, vi äter ju all maten och då det är väldigt spännande för oss att se skillnaden på olika rätterna och hur man har tänkt på olika sätt då med kompositionen och balansen då i maten. Och dina smaker är ju väldigt rejäla. Man känner liksom det är kraft i allting. Såsen är, kan du berätta lite om
Ja, förra året då, när jag var i semifinalen, då fick jag lite kritik för att jag hade lite för svaga smaker. Så jag pangade väl på det här året ordentligt då. Nej, men jag gillar det. Rödbetan är riktigt tydlig, riktigt god, hög smak. Äpple. Vildanden har ju ganska kraftig smak i sig också. Nej, jag tror det är viktigt när du valt den vägen, vilket jag tycker är väldigt positivt, att ha höga smaker på allting. Då måste ju allting hänga med där, för att annars kör du över något annat då. Ja, precis. Jag tycker det passar väldigt bra ihop, och den här rödbetan var härligt kraftig och ett fint sätt att tillaga den på. Mm. Fina kontraster. Den krämiga gentemot den väldigt kraftiga såsen. Med god. Bra dag i. Härligt med äppelfräschören som kommer in också. Kan bryta av lite grann. Mm. Har du någon annan mer än anskåvet i såsen? Har du en annan fond också? Ja, jag har lite kycklingbuljong också. Mm. Yes. Ja, det blir väldigt kraftig, härlig smak. Mm. Och så syran från äpplevinägen där. Ja. Härlig. Vacker, höstig, mustig, fräsch, fin rätt. Ja. Absolut. Jag fick in det i min tanke där. Mm. Absolut, en väldigt, väldigt bra tävlingsrätt. Och nu är det, som sagt, vi har sagt det tidigare, men det är bara upp till juryn nu. Ja. Nu är det de som berömmer att sätta sina poäng. Så är det. Alla håller tummarna. Vi får se hur det går. Om en dryg timme så vet vi. Ja. Jättekul. Tack, tack. Applåd. Bra jobbat. Tackar, tackar. Yes. Ja. Det var det hela tävlingsmässigt. Yep. Nu kan de tävlande inte göra speciellt mycket. De kan inte påverka någonting nu. Nu har juryn fått 8 stycken fantastiska maträtter som de poängsätter. Och de ska alldeles strax gå upp i juryrummet och sammanställa allt. Och det händer lite mer saker här på arenan där vi är nu. Yep. Och vi har då bland annat Daniel Rems som vann förra året, 2013, han vann årets kock, och han står här borta i LRFs monter. Ni där hemma kan tyvärr inte ta del av den här fantastiska maten som Daniel gör, men alla som är här på plats kan gå dit och lyssna lite på Daniel, hur han tänker med matlagning, och han lagar mat på råvaror som är från trakten här då. Lokala, yes. Väldigt trevligt. Vi är tillbaka här igen klockan 16, och då är det givetvis dags för prisutdelningen. Det har varit en oerhört tajt dag idag. Det är oerhört jämnt. Fantastiskt käk har vi fått äta här. Och en extremt härlig intensitet bland kockarna. Man har verkligen sett att de har kämpat på och gett hjärnet idag. Ja, det är otroligt jämnt och hög spänning i lokalen. Och 16.00 är det alltså 4 stycken av de 8 som får reda på om de går vidare till finalen i Stockholm 7 februari. Vi ses klockan 16.00 igen. Vi ses då. Hej.